Det
ett mötande tåg. Det är ett till som just nu är i Solna, så vi ska åka vidare. Jag har skrivit med det. Det är Ivan det. Jag tror här är något som jag har skrivit. Ni skulle också gilla det, men inte lika mycket som Ivan. Jag ska köpa något. Jag har ju. Jag har skrivit med det någonting med att det är ytterligare precis. Vad vill du ha det då? Då du får se på pengar. Helt svart. Nej. Fem nyanser. Ful. 50 nyanser svart. Ja, det är som jag vill göra annat. Jag stod still 5 år. Och du var så vis till. Ja, ni som står längst fram och köar, det finns fler dörrar på tåget. Redan 7 minuter sedan.
Man är en helt annan person. Ja, det är mycket. Det ser ut som att vi har tagit på ett... Ja, det är mycket. Så vi får ju gulera. Please mind the gap between the train and the platform when you exit the train.